Hej! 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 Nu är vi framme. Ja. Det blåser så vi släpp myggen när vi packar upp. Ja, vad för jävla skönt. Ja, det var det. Du är i en älvdal. Ja. Om man säger så. Du kan köra den där och så kan du... Det är i Norge. Ja, jag ska visa dem. Ja. Det är i Norge. Jag ska visa dem. Ja. Hej Jocke! Hej! Nu har vi precis kommit ut med flyget. Kommer fram till Älvdalen. 12 mil fågelvägen från civilisation. Det här kommer bli kanon, den där kan jag tala om för. Och vad jag ska säga nu då. Vi trodde vi hade täckning när vi kom hit, för sist vi var här så var det faktiskt bra mottagningar ute av någon anledning. Nu har vi ingenting, så ingen där hemma vet av det. Så de kanske kommer undra lite. Men det kan inte vi göra någonting åt nu. Visst det, Jocke? Det är lite svårt att göra något där. Ja. Så att det är bara det då. Nu ska vi göra oss lite hemma vi här, sen ska vi kanske fiska lite då. Det här är ju så kul det. Nu har jag tagit ut Viktor här på sina första flugfiskar. På 6 kast har han tagit 2 öringar. Ja. Så håll upp han. Ja. Grattis. Tack så mycket. Så vi har lite flugfiskeskola. Ja. Och det går bra, må jag ju säga. Ja. Nu gör det det. Vad har du på kroken? En liten harr. En liten harr. Ja. Fjärde fiske på 8 minuter. Ja, det är det. Det går lite flugfiskeskola här. Men vi ska väl försöka leta något större innan det är klart. Ja, det här är bara första. Vi bara gick rakt ner från tältet här. Ja. Bara började kasta. Och jag tänkte att det såg sig. Det var ju där bredvid viden såg jag nu. På andra sidan. Att det är ju fullt med fisken. Nu är jag sådär igen. Bara för att inte störa flugan. Jag håller ju på böjarna på flugan. Ja. Jag ser igen den där standen. Nu kan jag bara hålla så här. Bara det absolut viktigaste är att ha full kontakt så mycket du kan. Ha koll på böjarna på linan. För de ligger ju så här i strömmen. Ja. Ha koll i strömmen också, du kan förstå. Men nu ska vi nog fiska båda två. Det tycker jag. Det säger så. Ja. Det är matlagning. Jajamän. Första dagen. Ja. Myggen hittar oss ganska fort. Ja, de sa sig. Men vad har du varit? Ja, de finns här, fy fan. Då är det dag 1 då efter att vi har sövet, måste vi säga då. Vi fiskade igår och fick bra med fisk. Största harren var strökt runt kilot. Och ja, det var bara en invigning. Det var farsan och Jocke. Gott. Över älva, vi ska gå till något strategiskt ställe neröver. Ja. Och så ska vi fiska den från andra sidan neröver här. Tror det är lättare att nå dem då. Mm. Och mycket som stod på. Det är ju alltid så. Man det är mer på andra sidan. Ja, det är mer lätt fiskat på andra sidan. Ja. Så vi ska försöka ta oss över. Har vi druckit kaffe och ätit havregrynsgröt? Ja.
Då klär vi på svadarna. Ja, nu är vi redo. Ja, då har vi fiskat i kanalen en sväng. Ja. Koke med öring. Ja, det är mycket öring. Mycket smått. Ja, mycket små öring. Men nu är vi så nära en rödingssjö så vi ska dit och prova. Ja, det är alldeles för nära. Man måste ju. Ja, men vill jag dricka upp ölen först. Ja. Hörs. Hörs. Thank you.
Nu har farsan på en fin anhöring. Ja, nu är jag här. Jag har sprungit. Har du på stor öring? Jag la ut en antopluga, ja. Ja. Den har varit ända lite. Ja, tog på torrt då. Ja, jag har tagit på torrt. Ja, jävlar. Jag hade tugg där uppe jag. Någonstans här kommer... Vad sa det? Vad ser du? Ovan nu. Oj, oh, fan. Tack. Grattis. Tack, tack. Första kastet. Första kastet. Ja, nu filmar jag. Bara så du vet. Ja. Oj, men du, vänta, håll där. Ja. Hur känns det? Kanonkul. Ja. Kan du ta bort kulan? Ja. Toppkvalitet, toppkondition. Ja, verkligen. Vad ett tag sedan jag fick en så fin fjällöring. Det var ett tag sedan vi var här då. Jajamän. Så jävla grann hona. Ja, men då så. En hona. Då får jag gratulera. Ska jag fortsätta? Ja. Jag vet vad jag ska säga. Tjena. Hej. Ja, hej. Hej. Nu hade vi det fint. Ja, det är fint. Jag har fått en rejäl öring idag. Där nere står Jocke. Knyter flugor. Ja, det vaker då. Var ett stort vak. Jag såg det. Jag såg en stor fisk. Ja. Ja, då har vi haft en riktig frukost med havregrynsgröt, kaffe, whisky och snus. Nästa. Ja. Så nu har vi vaknat till ordentligt. Vi har fått sova riktigt för första natten nu, för nu har det varit kallt. Så det var skönt. Ja, skönt att sova mer än 3 timmar. Ja, det var det. Så nu ska vi gå och fiska lite, tänkte vi. Gud, hur jag ser ut. Väderbitten. Ja, jag ligger på rygg och jag är lite snett. Nu vakar det 5 meter utanför mig.
Bara öring? Ja, men det är konstigt för att... Men vi får bara... Nej, en jävla... Filharv har vi. Vi får en jävla massa harv här. Ja, en fin harv. Jag börjar fiska på ett dammelmönster igen, red tag. Red tag. Vi får mycket fina harrar den här veckan. Ja. Flera stycken över kilo. Flera över kilo, ja. Ja. Och så... Ja, största öringen tror jag är 13 hektar. Ja. Ja. Det är riktigt roligt. Ja, det är det. Och nu trodde vi, tänkte du ge upp för dagen. Ja. Och så slänger du ut en gammal hedlig red tag. Ja, för att jag har fiskat på så in i helvete med vak. Och jag har gått igenom mina flugaskar. Nej, de har fan rått allt jag har. Ja. Och då är jag så att, nej, jag skiter i det. Jag har några fisketimmar den här veckan. Så råkar du slänga ut den där då? Hängde ut den, jag simplar då. Och då börjar du hugga helt plötsligt. Pang, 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 säger det för dig. Jag hugger för fan tre gånger på tre kast helt plötsligt. Jag har inte fått en fisk på flera timmar. Nej. Tyckte vi det om någon... Fiskegudinna eller något. Nej, men nu har Johan tragglat på. Få se red taggen. Tragglat på länge nu, nu ska han få. För den som inte vet. Ja, ja, precis. Lägg den i handflata. Ska vi se. Så jag får skärpa på den. Där har han. Ja. Den är bunden av en kompis till mig. Mm. Som heter Anton Joelsson, som binder jättefiskliga flugor. Bland det bästa vi vet om faktiskt. Ja, han har en annan modell då. Mm. Det är faktiskt första gången jag fiskade med den flugan i Lagland, då tänkte jag så här. Jag förstod mig inte på honom, för jag tycker han liknar så många andra, men liksom... Få så förbannat med fisk på. Både fetta, under ytan... Det hade drugg. Ja. Oh. Tack Anton. Tack Anton. Men titta här vad man är. Nu har vi öringar och harra fulla panna. Ja. Oh. Det ska bli gött. Ja. Oh. Oh. Vi skulle äta annan mat, men då hade korpan tagit den. Korpan? Vi hade en liten kassler med oss, den tog korpan. Korpjävlarna har ätit upp kassler. Ja, så att då vart jag akut och då fick Viktor och jag springa ner till älva här. Plocka upp två matfiskar på några kast och gå upp igen. Ja, tyvärr har vi inget vapen med oss. Och skjuta korpen med. Ja. Mm-hmm.
För fullt för Viktor och Gustav nu. De har gått ut på en djupkantigt sel. Jag fattar snusen i fel fruta. Det är synd att det blåser. Det är, man vakar över hela sel här. Runt omkring, överallt. Ja, det är mäktigt. Vad vacker det framför det. Nej! Vad rullar vi? Ja, vi rullar. Sista natten i tältet av 7 dagar. Här. Vi har fått finväder. Ja, det blåser sig in i helvete. Och det regnar ganska hårt, kan jag säga. Så vi får se om hur det blir att ta sig hem i Möra. Det kan bli ganska så blött. Oh. Om inte det slutar regna då. Men det var en jävlar vad det har tagit i nu i ända sedan i morse alltså. Ja, oh. Båt hela dagen. Ja, det är riktigt riktigt busväder. Men jag har fått lite fisk idag. Annars har det varit en jävla bra vecka vädermässigt ändå. Måste jag väl säga. Ja, det har varit. Men nu var det styggvär, riktigt. Ja, vi ser om vi tar oss på flyg imorgon. Hej! Vi landar. Ja. Hur känns det? Bra. Känns det bra? Känns det bra, Jocke? Känns det jävla bra. Alltså jag har typ sekunder på bara. Ja. Ja. Nu då ska vi in och duscha. Vi säger så. Ja, vi säger så.